sina kort. Då tar vi första frågan och den går till Mona Sahlin. Varsågod. Herr talman. Oktober och november har vi sett över 40 000 varslade. Och till det kommer väldigt många visstidsanställda som också har fått gå. För 2 veckor sedan så sa du, Fredrik Reinfeldt, väldigt avfärdande till mig att varsel är ju bara varsel. Och tyckte att jag oroade folk i onödan. Nästan alla 975 som varslades på Volvo lastvagnar i höstas har förlorat jobbet. Bara 40 av de jobben räddades. Så ser det ut i väldigt många företag runt om idag. Så jag undrar, vad säger du idag? Är det fortfarande att varsel bara är varsel? Eller väntar man in decembersiffrorna för att se om de är lika dystra som oktober och november? Måste det bli ännu värre? Denna tvekan och passivitet från regeringens sida är redan väldigt kostsam och förödande för många löntagare och företag. Så varför dröja så länge? Riksbanken reagerar. När inser regeringen att det är dags att sätta jobben främst och sätta in insatser, och det är nu? Tack, statsministern. Ja, herr talman, nu har ju också OECD konstaterat att Sverige har Europas mest expansiva finanspolitik. Vi är så Europatoppen på de som gör allra mest med det som stimulerar till arbete. Vi säger nej till Socialdemokraters och andra Vänsterpartiets förslag om skattechock, att kraftigt höja priset på att anställa eller på att inte minst den väldigt kraftiga nu är väldigt svag. Väldigt mycket av detta stimulerar som sagt till att rädda så många jobb som det går. Tack, Mona Sahlin. Ja, herr talman. Vad var det för svar som de varslade och de som nu går ut i arbetslöshet? Vad var det för svar till alla de som vi vet under våren kommer att förlora jobbet? Vad var det för svar från en statsminister som låter som om han bara ska opponera mot oppositionen istället för att använda regeringsmakten för att faktiskt regera och göra det nu? Din finansminister uttryckte för bara några dagar sedan att det är en vargavinter som väntar. Den vargavintern har kommit efter er så kallade superpaket som budgeten döptes om. Den som kom i september, den som kom före alla dessa varsel. Så min fråga är fortfarande, menar statsministern allvar med att man fortsätter att sitta med armarna i kors och se Riksbank agera, andra agera, men inte tänker göra det själv? När kommer de insatser som är så välbehövliga för svensk ekonomi och för jobbens skull? När? Statsministern.